Jag fick en spik av en snickare idag. Ganska rostig och böjd, men jag sa tack ska du ha. Och snickaren sa yo, give me five. Men på något sätt så blev det give me ten. Fick en spik av en snickare idag. Hey man, man vet aldrig, den kan vara sjukt bra att ha, sa snickaren och försvann ner i ett hål. I gatan till rören under jord. La jag i fickan, den var sjukt vass. Au! Ah. Jag vet, låna min spik. Den om någon kan fixa sån. Spiken är nu en riktigt god vän. Inget fel på skruvar, men de går inte upp mot den. Om man tittar riktigt noga på den, så ser man att snickaren ristat in gimme five. Och spiken, den var sjukt vass, gjorde hål i fickan. Nej! Skit!